Jag heter Henrik Herbertsson. Jag är 29 år gammal. Jobbar på SK Mat och Människor i Göteborg. Jag visste att jag ville bli kock när jag kanske var 13-14. Började jag jobba på farsans restaurang. Och där så fick jag känna på pulsen och stämningen i kök och lite sådär. Gillade det. Så det var där allting började. Jag har tävlat ganska mycket i matlagning. Sen 2018 gick jag med i kocklandslaget. Tävlade VM, där vann vi guld. Sen så blev jag nordisk mästare 2019 på Island. Matlagning betyder sjukt mycket. Det är typ det jag har gjort i livet, känns som. Och jag tycker fortfarande det är roligt och det är liksom en vinst att kunna jobba med någonting man verkligen brinner för. Så det är jag väldigt tacksam för.